Hörru Anna-Lisa, kan jag göra mig lite nyttig här inne hos dig i köket? Ja, tack. Hemskt gärna. Du lovar inte för mycket nu till. Nej, ja, men jag kan väl ändå fråga, vad ska det bli utav den här färsen? Tänkte jag pannbiff. Ja, det låter väl inspirerande för den store mästaren. Ja, hörru, pannbiff i all ära. Men har du någonting emot att jag gör en variation på det temat? Nej, inte alls. Då går jag in och dukar under tiden. Ja, här blir det tydligen plats då för en ny genial skapelse. Vad det nu kan vara för någonting. Ja, jag tänker göra någonting som på restaurang kallas för bitok à la ryss. Jo, för utländskt ska det vara. Vad är bitok nu då? Ja, ordet låter slaviskt. Men det betyder helt enkelt på det internationella kockspråket en sorts lättstekt köttbulle. Ja, jag är fylld av spänd förväntan. Varsågod, tillverket kamrat. Färsen, ja. Det här, det är finmalen oxfärs. Men kan man inte använda kalv då? Jo visst, det går lika bra. Men då kallar vi det för kalvbitok. Salt. Och peppar. Och ett pis eller fyra kryddor. En ganska ordentlig klick smör som måste vara mjukt för att kunna blanda sig med färsen. En skvätt grädde höjer smaken och gör det finare konsistens. Och så blandar vi ordentligt. Först gör vi en sån här rund bulle och plattar till den lite grann med fingrarna. Så vänder vi den i vetemjöl. Och formar den jämnt och fint och platt så här. Om du inte tar illa upp så tycker jag nog att det går lite långsamt. Ja, men jag räknar med att du skulle hinna med. Men jag ökar gärna farten. Ja, då gäller det bara att steka de här i smör och göra en sås, men i sista ögonblicket. Och vad ska vi göra under tiden? Ja, vad tror du det här ska bli? Jag gissar på kaviarägg. Ja, men då gör vi dem också. Jajamensan, sätt igång du bara. Huvudsaken är att det går fort. Ja, det ska du få se. Först vispar jag upp lite grädde. Och det går ju lättare när den är kall. Ja, just det. Och blandar sen i kaviar. Tror du det finns någon spritspåse? Passar den här? Ja, den blir fin. Ska du se, då ska jag göra på det här sättet. Du, det här var ju ett fint sätt att få kaviaren över äggen. Ja, intressant. Och så gott det är att blanda kaviaren med grädde. Vilken mild och fin smak den får. Och anrättningen blir väl inte sämre av lite gräslök? Nej, lök passar bra i sammanhanget. Och så här års naturligtvis gräslök. Ja, här är tydligen äggstanning på gång. Kan du inte ta och krångla till den lite också? Ja, då föreslår jag riven ost som smaksättning. Jag har alltid riven ost på lager. Ja, men det är fint. Det borde alla människor ha. Ost är ju en verkligt förnämlig ingrediens i matlagningen. Ja, men alldeles för lite utnyttjad i sådana här sammanhang. Det är verkligen en mycket fin kombination det här. Ost, gräddmjölk och ägg. Hörru, vad ska vi göra med de här bitokerna nu då? Jo, vi steker dem i smör, naturligtvis. Pannan ska vara het och smöret börjar brynas. Och hur länge ska de stekas? Ja, de ska brynas på båda sidor och stekas så att de fortfarande är rosa inuti. Du, en grönsak skulle ju vara väldigt gott för det här. Hörru, jag ser att du har förvält spenat här också. Ja. Utmärkt, då får jag en chans att hacka den. Ja, det beror på. Hade du, Anna-Lisa, tänkt att spenaten skulle stuvas? Ja, jag tänkte nästan det. Med mjölk och mjöl och socker. Ja, hör du, knappast socker i det här sammanhanget. Kan inte jag få visa ett enklare sätt att göra spenat? Ja, gärna. Och spenaten, den är förvälld i några minuter. Och sen har den sporats kall och fått rinna av genom ett duschlag. Och här ska den nu få fräsa upp i lättbrynt smör. Jag behöver bara röra om lite grann med en gaffel. Och vi kryddar, inte med socker, men med vitpeppar. Salt. Och en aning riven muskot. Och då, bitokerna är väl klara vid det här laget? Ja, nu tror jag vi kan ta och lägga upp dem på det här fatet. Nu
Ska du inte ha någon sås till? Jo då, vänta bara ett ögonblick. Visst är det ganska rikligt med paprika. Och den får bryna ett kort ögonblick. Och så fyller vi på med sur grädde. Det går väl lika bra med gräddfil? Jo, det går fint det med. Och så får du koka upp under vispning och koka ihop en aning. Såsen avsmakas med salt. Och avslutas som vanligt med en klick smör. Och så häller vi såsen över bitockerna. Ja, det var sålunda såsen och nu spenaten. Ja, här kommer den. Är det inte förresten underbart med färg i maten? Du, Anna-Lisa. Förlåt en stilla fråga. Hade du möjligen tänkt att vi får någon dessert? Jag tänkte bjuda på hallon och vispad grädde. Jo, jag tackar, ja. Det är något av det bästa jag vet. Kanske jag kan be dem komma in nu. Då bär väl vi in våra skapelser under tiden. Det är fint. Okej. Nå, det här ser väl riktigt aptitligt ut. Jo, det vill jag lova. Jag tror jag börjar bums och bre med en smörgås. Ja, stopp. Vi borde väl i alla fall vänta på värdfolket. Ja, det är nog fint tror jag. Men det är ju så svårt att låta bli. Så gott som det här ser ut.